Jag har precis fått lära mig att i höst så ska du där hemma och även du till göra precis tvärt emot dina normala höstsminkningar. Ja, alltså, i grund och botten så behöver man ju inte sminka sig. Men om man nu tycker att det är kul och man vill följa trenderna, då ska man gå på färgerna, vad jag har förstått. Är det så? Precis där. Vi kan se fler olika parallella trender i höst på ögonen. En jättestor trend är metallic, men också färg. Och det är ganska ovanligt. Men för jag tänker så här, lite brunt på ögonlocken, sen är man hemma, tänker jag. Ja. Vilket är jättefint. Men egentligen är brunt, beige, grått är de färgerna som säljs mest av i Sverige. Ja. Och det är lite tråkigt. Ja. Men alltså, jag tänker att det ska vara så svårt. Jag vet, nu har ju du tagit fram till exempel lite röda färger här framme. Alltså på ögonen, och jag vet också, jag råkar ha en 12-åring hemma som har full koll, så hon bara rött på ögonlocken. Men det tycker jag verkar svårt. Hur får man en snygg röd färg på ögonlocken? Rött är jättestort i höst. Och mitt bästa tips är bra grund. Primer. Vad är en primer? Det kan man säga att det är ungefär som en dubbelhäftande tejp. Du lägger den under din makeup och sen lägger du makeupen ovanpå. Då får du makeupen att sitta bättre, färgen blir mer mättad och jämnare. Lite som mjölet när man panerar fisk. Precis. Du menar som ägget? Nej, mjölet och sen ägget och sen så ströbrödet. Förlåt. Exakt, ägget. Ägget i limmet. Vad var vi? Ja, blandningen kanske. Ja, precis. Vad var vi någonstans? Ja. Röd makeup. Och vad man också kan tänka på just med röda toner är att bygga i lager. Lager på lager på lager så man får ett djup. Ska man ha primer mellan varje lager då? Nej. Bara först. Längst med huden? Och sen duttar man på. Mm-hmm. För om man lägger en röd nyans väldigt tunt, då ser man sjuk ut. Ja, sjukt, då blir det här flammiga. Ja, men jag tänker så här, rött, att det är så, jag blir lite röd när jag är trött och hängig och lite förkyld. Eller så blir man ju röd runt ögonen. Ja. Och då kan du använda en penna mellan. Så om du lägger en penna på fjäskanten, antingen en svart eller en mer nude hudfärgad. Mm. För då bryter du av det där. Det rödgråtna förkylda. Okay. Och sen blir det fräscht och höstigt istället. Försöker du säga någonting? Ja, men jag försökte be Elin bara blunda en gång och hålla ögonen stängda, för jag tycker att det är otroligt skickligt gjort det där som du har lagt på. Det är lila. Är det tjejerna i sminket som har gjort det? Det är tjejerna i sminket. Jo, det är tjejerna i sminket. Ja, de är grymma. Superduktiga. Nu provar jag lite primer här bara för att känna hur det känns på handen. Och så ska jag dutta på, så får vi väl se om det är någon skillnad mellan den där jag har primer och den där jag inte har, tänkte jag. Precis. Det är min plan. Vi kommer tillbaka om en liten stund. Då tar vi oss vidare bland höstens färger. Kan du hia dig till det? Ja, men jag tänkte att jag ska bara göra i ordning den. Ja, jag gör det så länge. Höst sa du, det blir kallt och så vidare. Men vi håller oss lite vid hösten. Ja, det gör vi. Ja. Vi pratar ju om höstens make-up. Vi har pratat om färgerna. Och du har liksom sagt att i år i höst så är det mycket krut på färgen på ögonen. Det är väldigt mycket krut och det är regnbågens alla färger. Allt från neon till pastell. Vi har pratat lite om rött. Just det. Och då gjorde vi en liten, jag gjorde ett litet exempel på min hand här, om vi kan få. Vad var det du sa om rött först? För det första är det en väldigt trendig färg, men det krävs lite arbete för att få den snygg. Precis. Och då inga tunna lager, då blir det flammigt. Och då ska ni få se här vilken skillnad. Det här är alltså samma röda färg som jag har satt på min hand. Här hade jag en sån här, vad heter det? Primer. Primer under så att det fäster bättre. Och så hade jag några lager. Och här hade jag ingen primer och bara ett lager, kanske två. Titta vilken skillnad. Häftigt. Känns alltså som att primer är ganska viktigt. Primer är viktigt, särskilt till fest. Om du ska sitta en hel kväll. Sen tycker jag också att några andra färger som kommer stort är blått. Oh, 80-talet. Mm. Det är vår grej, 80-tal. Peter. 80-tal. Ni, är du tillbaka där nu alltså? Kornblått. Ja, snart kommer man att spela lite limal här i högtalarna så att vi känner oss hemma. Vilken blå färg tänker du på då? Faktiskt alla, men spana in den här. På tal om 80-tal. Ja. Vill du måla lite? Eller nej, men det där är en... Ja, det är det. Mascara, men det kan vi måla. Måla på håret där, ja. Gud, vad roligt. Du har blå mascara på handhåret. Ja. Exakt som var ju populär. Är det 80-talet som vi ser komma tillbaka nu i make-upen, eller? Det är lite 80-tal. Mm. Det är även mycket inspiration från naturen. Mm-hmm. Många färger kommer från liksom natur... inspirationen eller naturinfluenser. Mm-hmm. Vi ser också att mycket färger kommer från makt egentligen. Ett behov av makt och
självständighet och... Det är som en idé och kaxigt. Ja, faktiskt. Vad är en maktfärg? Vad är en maktfärg? Rött blir definitivt det. Det är det absolut mäktigaste färgen. De här starka färgerna, ja, tänker jag. Men du, vi har med oss massa bilder, eller du har med en bild om vi ska vara helt ärliga. Så jag tänkte att vi kunde kika lite närmare på dem, där vi har tagit ut exempel på just... Maktfärg. Maktfärg kan man säga. Ja. Det här är min absoluta favorit. Här har man använt en skugga över hela ögonlocket, som är lite mer åt neon, lite sådär orange-rosa. Och kombinerat den med en färgstark ögonpenna. Yes. Kanske ingenting för måndagsmötet. För revisorerna. Ja, eller tvärtom, att eller det går tvärtom, hur coolt som helst. Ja. Men för en klubbkväll, här ser vi lite mer brända aprikos och orange toner. Som är en jättefin färgskala och också väldigt snyggt för de som kanske inte vågar gå på det här knallblå, riktigt röda. Så är de super. Vi kikar vidare. Vi kikar vidare. Det här var konstigt. Ja, den här var konstig men snygg. Ganska cool. Nej, men alltså egentligen färgen är ju supercool. Mm. Men den, alltså, sättet att måla så där längs med näsroten och upp längs med ögonbrynet. Är det någonting vi kommer se? Vi kommer se mer av det. Mm. Det är mer fokus både på ögonvrån och även under fränskanten. Mm. Kommer också väldigt mycket pennor. Just det. Så att man, jättesnygga pennor. Som också är en sån bra idé om man känner att man inte vågar gå på och måla på hela ögonlocket. Här har vi ett riktigt statement som också är jättesnyggt. Det här kan man egentligen bara använda fingret. Så du liksom är redo för en klubbfärg. Men det där känns ju mer som, som om en popstjärna som ska ut på scenen och vara så här cool. Det känns inte som att jag kommer riktigt komma undan med den där. Men alla har en inre stjärna. Min sitter bara väldigt långt inne. Och jag tycker att man ska bära färgerna som en accessoar. Det behöver inte alltid framhäva och vara vackert. Ibland kan det faktiskt också vara bara för att göra ett statement. Ja. Den där sista bilden var supercool tycker jag. Den korta kursen i hur man applicerar det här, vad finns det för tankar kring det? Primer som sagt. Börjar med mig. Vi ser också mycket att det kommer mycket mörka toner under ögat och färgstärka över. Det är också en liten kul grej. Jättemycket pennor. Det här är en vansinnigt snygg penna. Oj, håll still. Som en lite så här färg. Som en lite blå. Precis, blå. Som och den är ändå mörkblå, så det blir inte det här klatschiga 80-talet som vi ser heller. Får jag visa en sak också? Mm. På tal om det här med väldigt, väldigt starka färger. Så har du med dig, det ser ut ungefär som ett läppglans. Mm. Det är bara det att man kan ha det på ögonlocken istället. Det är egentligen en läppfärg. Det är det? Det är det. Men man kan använda det på ögonen också. Mm. Det man ska tänka på när man använder till exempel läppennor eller rouge eller läppstift runt ögonområdet är att de är inte, oftast i alla fall, testade oftalmologiskt. Alltså för att vara just runt det, ögonen. Är man känslig så ska man vara lite försiktig. Så ska man vara lite försiktig. Ja. Make a statement. Gör ett avtryck. Precis. Ja. Använd färgen som en accessoar. Bra, det ska vi jobba lite med. Ja. Modet. Se om du vågar imorgon i Nyhetsmorgon. Tack så mycket, Elin.